djur från Littlest Pet Shop. Supergulliga och så spralliga. Nu kan du styla, smycka ut och samla på dina favoritdjur från Littlest Pet Shop. De är söta och de får plats i din hand. Nya djur från Littlest Pet Shop. Nu kan du även scanna dina djur med LPS Your World-appen.